Oj, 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 vilken fin öring. Vilken fin öring. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Titta här. Titta. Här. Ja. Liten, men den åker i igen. Ja, det blev en liten öring i alla fall. Liten än. Men jag ska ta mig bort. Jag ska runda sjön lite grann här nu. Ta mig bort till ett utlopp som ligger lite längre bort här på andra sidan. Där är en jock som går ihop med en annan kärn. Så där tänkte jag testa lite grann också. Innan jag börjar vandringen upp på fjället här på andra sidan sjön. Och vidare ner i Svenskodalen. Uppehållsväder just nu. Mulet men ingen regn. Och inte så mycket mygg heller. Lite grann bara. Men ja, de sticker inte ens en gång. Så att, tackar man för. Nej, drar vidare till andra sidan. Ingen sjögräs. Au! Här är matfisk. Här är fin öring alltså. Nej! Den släppte! Den släppte. Det här var en riktigt fin öring alltså. På myrans spinnare den här gången. Jäklar. Det har varit en fin middag alltså. Ja, ja.
Riktig skog. Så här riktig skog ska se ut. Jag har sagt det förut, men det är i princip bara i fjällen man hittar de här stora orörda skogarna, de riktiga skogarna. Och sen då finns det såklart naturreservat nedanför fjällkedjan. De är ofta ganska små. Resten av skogen är ju brukad av oss människor. Och på senare tid brukad väldigt hårt. Alldeles för hårt. Sen 50-talet har vi ju skövlat nästan all skog. Jag blir förbannad bara jag tänker på det. Jag tänker inte bli förbannad här idag. Nu, för nu är jag ute på tur. Nu ska man vara glad. Jäklar vad brant det börjar bli nu. Och börjar regna också. På det här växer det orkidéer. Kolla vad vackert. Oj, oj, oj. Vilken utsikt. Kolla kvällssolen här, titta fram genom molnen. Den här någonstans. Inte helt lätt att filma nu. Det blir mörkt. Klockan 12. Då blir det mörkt lite grann. Det är nästan midnattssol. Ja, jag sitter i tältet nu i alla fall här. Skönt. Fick upp tältet innan det började regna. Det drog in tät dimma här för en stund sedan. Med riktigt rå och kylig luft. Så det är ganska kallt faktiskt. Men nu är man under tak så att det är ingen fara. Och jag tog mig upp här nu ovanför trädgränsen som jag hade tänkt. Riktigt skönt. Det var sög ordentligt i benen på vägen upp här genom skogen. Men så fort man kom upp här så blev det lite lättare att gå. Och jag hittade en plats på en liten platå här som var, det var plant och fint. Precis in till en jock här faktiskt. Som har tillgång till dricksvatten. För det är någonting som jag märkt att det finns lite ont om precis här där jag är nu. Det här är egentligen den enda jocken. Sen är det kanske 1 eller 2 kilometer till nästa jock. I alla fall enligt kartan. Sen kan det finnas mindre vattendrag klart som inte är utmärkta. Men ja, det är lite ont om vatten här. Så det är bra att tänka på när man ska planera sina lägerplatser. Ja, men nu ska jag inte göra så mycket mer ikväll. Eller i natt. Klockan är som sagt 12. Så nu är det bara sovsäcken som gäller. Over and out.
Ja, nu är man på gång. Upp för fjället igen. Det var riktigt tungt här på morgonen. Det var väldigt blockigt, stenigt och brant. Men nu har det blivit lite jämnare terräng här. Och jag är på väg upp mot ett pass. Jag ska emellan 2 fjälltoppar här framme. Och vidare ner på andra sidan. Där Svenskådalen ligger. Men jag rör mig fortfarande i Sörsjöfjällen. Området utanför precis här. Här ser ni lite av terrängen. Det är som ett månlandskap här. Alla stenar. Det är en utmaning att hålla höjd här. Man får inte komma för långt ner för då hamnar man snabbt i det här stenskravlet. Så att man vill gärna hålla sig högst upp i sluttningen här. Här är ganska behagligt att gå faktiskt. Och då stöter man på en renstig som man kan följa. Och ja, djurstigar, djuren väljer ju oftast den enklaste vägen de också för att spara energi. Så att man hamnar ofta rätt. Man följer djurstigarna. Även om man inte kan lita på dem fullt ut så underlättar det. Skönt. Jag tror att jag gjorde det här nu. Man ser på flera ställen här att det börjar bli rött. Att man ska åtgärda på en gång. Så fort man känner att det börjar sticka då måste man, men det är bra att stanna då. Lufta fötterna, tejpa kanske eventuellt. Jag tror att jag kommer behöva sätta på någonting här. Skydda.
var när jag gick på skrå här uppe. Jag gick i sluttningen. Som ni ser här uppe. Jag tog ju fel väg där ett tag. Gick ner i branten, jag gick ner för tidigt. Och när man går i brant terräng så här, då kommer skavsåren. Ja, vad skönt. Fixa det här. Nej men god kväll, god kväll. Välkomna till mitt hem för en natt. Jag tänkte skulle visa mitt tält här nu som jag har med mig när det är ljust. Så ni får se lite grann och invändigt här hur det ser ut och hur jag inreder. Tältet är ju ett lättviktstält. Hyperlight Mountain Gear Ultimate 2. Med en sån här half insert, myggnät. Med vattentätt golv. Jag vill inte öppna just nu för det är jäkligt mycket mygg här. Så att, men ni ser säkert ändå. Liggunderlag, sovsäck. Och sen så har jag en packpåse där inne faktiskt vid fötterna med lite förstärkningskläder. Mina sovkläder. Där har jag min ryggsäck. En Seek Outside Kenai. Jag uppgraderar till lite större ryggsäck. Riktigt bra den där faktiskt. Perfekt när man ska vara iväg på långturer. Där borta ser ni lite blandade grejer. Lite sånt som jag vill ha lättillgängligt. Mat, snacks, vatten, mitt kök, lite whisky. Första hjälpen-kittet där med skavsårsplåster och sånt. Man pysslar med lite fotvård sen. Och det här är ju väldigt rymligt det här tältet. Det är det jag uppskattar mest med det faktiskt. Perfekt för min stela kropp. Kan jag nästan stå och klä på mig. Ja, så ser det ut. Mitt läger. Magisk kväll alltså. Helt spegelblankt vattnet. Och sjöarna här. Solen håller på att gå ner där. Ja, mössa på. Time to go to bed. Vilken dag. Riktigt bra väder alltså. Härligt. Dock inte min dag när det kommer till fiske i alla fall. Jag har inte fått ett enda hugg på hela eftermiddagen och kvällen här. Sen så råkade jag trampa på spöt här när jag skulle in i tältet. Så jag knäckte det på 2 ställen. Så att jag är lite förbannad på mig själv nu kan jag säga. Jag har fått fullaga spöt och jag vet inte hur länge det håller. Förmodligen kommer det inte hålla länge alls. Så jäkligt störande faktiskt. Men det botar man. Dåliga humöret botar man
ganska lätt med lite godis. Jag brukar alltid visa min lilla godispåse som jag med mig här. Okej. Ni har ju sett det mesta av mina favoriter. Allt från mandelmassa till Ahlgrens bilar. Och bilarna, de är med även denna gång. Var så säker. Och även kolanappar. Det är också en favorit. Kolanappar blandat med såna här salta nappar. Det gifter sig också i munnen, kan jag säga. Så salta bilar och sura bilar, kolanappar och salta nappar. Ja, men annars har det varit en bra dag. Riktigt bra. Var ganska lättvandrat faktiskt. Och det hade jag inte räknat med. Jag trodde det skulle vara betydligt blötare och jobbigare terräng att gå i. Det här området hänger ihop med Skäckefjällen. Så att jag tänkte att det skulle vara lika blött som det var i Skäckefjällen förra året. Men här har det varit alltså helt torrt nästan överallt. Det var jobbigt när man skulle upp på fjället. Det var mycket stenskravel, brant, mycket upp och ner. När man väl kom upp så och vi planade ut. Då var det väldigt lättvandrat faktiskt. Nu vet jag inte om det är så i hela området. Men i alla fall här där jag har gått så har det varit torrt nästan överallt. Och då har det ändå regnat ganska mycket innan jag kom hit, har jag hört. Så det var en positiv överraskning. Och nu ligger jag som sagt på en udde mellan två sjöar. Och imorgon så får jag se vad jag ska göra. Jag har ju faktiskt ingen spikad rutt på den här turen. Utan jag gör lite så vad jag känner för. Men en tanke är att jag ska försöka bestiga högsta fjället här i Svenskodalen. För jag kommer komma ner i Svenskodalen imorgon. Och den ligger precis vid norska gränsen. Och om vädret tillåter och orken och lusten så kanske att jag går in över norska gränsen och in i Blåfjälla nationalpark. För där finns ännu högre toppar att bestiga. Men jag får se. Hänger väl mest kanske på vädret. Och väderprognosen ser som sagt inte så lovande ut. Det ska bli hyfsat imorgon, men sen ska det regna ganska mycket. Ska sova på saken. Här ser man ner i Svenskodalen. Grymt vackert. Och toppen ni ser här i mitten, det är högsta punkten här i Svenskodalen. Högsta fjället. Och dit ska jag. Men först måste jag liksom ner här nu. Ner i dalen. Och sen upp igen. Så det tar sin lilla tid, det kan man säga. Och här nere ser ni den stora Jävsjön.
Vad är det där? Jag trodde det var guld. Ibland kan jag gå och tänka så här när jag ser sådana här små fåror med vatten som kommer ner från berget, så tänker jag så här kanske det finns guld. Nästa gång ska jag ta med mig guldvasken. Nu är jag i alla fall nere i Svenskådalen. Precis nere vid trädgränsen här. Så nu ska jag ta mig runt den här sjön, myren. Sen vidare upp på fjället igen. Det är spännande här nere. Rikt fågelliv. Och så vet man att det finns gott om björn här. Och lo och järv finns här också. Jäklar! Det var verkligen en sista stund. Ösen är verkligen. Man ser hur regnmolnen kommer liksom en mil bort. Men 10 minuter senare så är det över den. Ja, upp till bevis nu då. Får se hur det här tältet står sig då. I vinden och regnet. Jag hann inte dra i alla stormlinjer här nu innan det börjar regna, så att jag går ut och gör det när jag lugnar ner sig lite här. Den här skeden. Köp inte den här skeden. Den är så jäkla dålig. Optimus. Den vikbar titansked. Jag köpte den bara för att den ryms i mitt kökskit i kaffepannan. Men den här gångjärnet går upp hela tiden, så när man ska käka så liksom viker den sig.
Och den är egentligen för kort så man får mat på fingrarna när man ska skrapa ur det sista i botten. Börjar dra in mörka moln här nu. Jag är precis vid foten av berget. Jag tänkte att jag skulle lämna det mesta av packningen nedanför. Sen gå upp. Ska bli kul. Måste bara få in lite energi först. Hålla tummarna att vädret håller i sig. Fantastiskt! Vet inte om ni hör vad jag säger nu, för det blåser som var den. Fjällen på andra sidan, sjön där. I Norge. Men man ser även in i Offerdalsfjällen på svenska sidan här. Känns så jäkla bra, mäktigt. Man har tagit sig ända in, djupt in i Svenskådalen. Till de mest avlägsna fjällen. Wow, vad blåser. Och man har liksom 360 graders vy här. Mäktiga fjäll, gammelskogar, sjöar. Känns så jävla bra. Jag har ingen aning om ni hör vad jag säger, men det är dags att gå ner nu, tror jag. Är det någon skog det finns troll i så är det den här, kan jag säga. Det var bland det stökigaste. Brant och jävligt. Och tätt. Tät granskog. Jäkla frodig sluttning här.
Helgbajs. Oh, här kommer jag. Här kommer jag. Håll undan. Kommer en svettig stockholmare. Åh! Nu är stranden nära. Jag gissar på. Men skogen är tät. Jag hoppas verkligen det går att sätta upp tältet på stranden. Jag har ingen lust att sätta upp det i skogen här. Massor med mygg. Ojämn mark. Tätt. Så härligt. Oj, oj, oj. Har du sett? Har du sett? Ut ur skogen. Jajamän! Vad var det jag sa? Vad var det jag sa? Vad var det jag sa? Gran Canaria. Det är brutal terräng att ta sig fram. Men nu jag är ute på stranden. Kolla. Hur vackert som helst. Värsta badstranden. Jaha. Vad fan inte länge man kunde sitta och njuta på den här stranden. Det började regna här så man fick fly in i tältet. Myggen börjar komma här också. Jäklarna. Nu vill jag tips på ett riktigt bra myggmedel som faktiskt fungerar. Så är det här. Bushman. Riktigt bra. Det här är första gången jag kan säga att ett myggmedel fungerar. Så fort jag sprutar på det här så försvinner myggen direkt. Helt otroligt. Fråga mig inte vad som är i den här flaskan bara. För att det är säkert ingenting bra för kroppen. Men det fungerar. Ja. Imorgon är sista dagen faktiskt.
Då är tanken att jag ska nå fram till jeepen på eftermiddagen. Och jag såg här nu när jag kollade längs stranden att sandstranden inte riktigt går hela vägen runt. Vilket jag trodde. Jag tyckte det såg ut så när jag kollade på satellitbilderna faktiskt. Men lite längre bort här så går skogen faktiskt hela vägen ner nästan till vattnet. Sen är det bara stenar längst ner. Så det kan bli en ganska köttig morgondag. För den här skogen den är inte att leka med, kan jag säga. Det går typ inte att gå i den. Otroligt tät urskog. Sen kommer jag också komma fram till Svenskån lite längre fram här. Den mynnar ut i den här sjön. Och den är ganska bred på slutet. Så att jag tror att jag kommer behöva bada den. Eller försöka hitta en bro eller någonting över. Så att det kan bli en intressant morgondag. En intressant avslutning på den här turen. Men nu ska jag gå och lägga mig. Tills imorgon. Morgon. Morgonkaffet. Uppehållsväder. Perfekt. Äntligen kan man få njuta lite grann av den här sandstranden. Gårdagen fick ju liksom ett ganska abrupt slut. Jag fick fly in i tältet. Hade ju tänkt sitta upp och njuta lite grann framför elden. Men nej. Men nu sitter man i alla fall här. Och det är ganska varmt i luften just nu. Mulet dock. Inte så roligt väder, men skönt ändå. Och det har regnat så jäkla mycket i natt. Så att det här vattendraget som kom ner från skogen här, det har liksom skurit av stranden i 2 delar. Så att jag sitter och väntar här helt enkelt på att vattennivån ska gå ner. Så att åtminstone kan gå över. Så att det blir en dag på stranden helt enkelt. Kanske blir det en lunch i skuggan. En siesta, vad vet jag. Kanske blir det ändrade planer. Hur som helst. Det blir nog bra. Det blir en dag på stranden. Na, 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 na. Sen kan jag inget mer på den texten, nej. Det blir bra det här. Sanden den sjunker undan så att det blir bara djupare och djupare. Ja, haha! Det gick! Yes! Oh. Du behöver inte ens blöta om fötterna. Det betyder att man har smört kängorna väl. Ska vi se här. Fortsätter vi längs stranden nu då. Se om det går att gå hela vägen till Svenskån. Det ser som sagt lite stenigt ut längre fram här. Vi får se.
stenigt. Jag tror att sandstranden kommer tillbaks några kilometer längre fram. Vi får se. Kanske är värt att gå upp i skogen här ändå. Jag tror jag gör det. Det börjar småregna nu också. Hålla mig i skogskanten här. Det går nog att ta sig fram hyfsat lätt. Lätt packning är ju ett måste när man gör sådana här vandringar. Jag bär ganska lätt faktiskt. Jag tror nu har jag kamerautrustning och sånt med mig också. Men allt som allt så bär jag nog inte mer än 15-16 kilo den här vandringen. Tar man bort kamerautrustningen så minskar det med 3 kilo kanske. Sen har jag med mig en del godsaker också som ökar på vikten, men det är ju värt. Skär man ner på de stora posterna i packningen, tält, sovsäck och liggunderlag, ryggsäck, köksutrustning och sånt, så kan man ju ta med sig godsaker utan att packningen blir för tung. Ingen sandstrand i sikte än. Fortsätter vi ta till då. Genom skogen här. Det gick ju ändå hyfsat att gå här. Betydligt bättre här än igår. Det är stökigt. Ja, det är mörkt igen. Och vi drar upp hitåt. Här är jobbiga med att filma när ljuset växlar hela tiden. Det är liksom in i skogen, ut ur skogen. Så man fipplar med kameran stup i ett. Och då är det man ska dokumentera som jag gör. Slit och släp. Men det är kul också såklart. Men ni ska veta att det ligger många svordomar bakom varje produktion också. Man snubblar och batterier som tar slut och allt möjligt. Och man får gå upp och ner, fram och tillbaks. Benen värker. Allt för att få de där olika vinklarna som man behöver för att kunna klippa ihop det till en film. Men så länge ni gillar det jag gör så fortsätter jag väl, antar jag. Och jag vill att ni ska känna att ni är med mig och att det är på riktigt. För det är det verkligen. Ingenting som är riggat på något sätt, eller jag har ingen kamerateam eller någonting med mig, så att det är bara jag och kameran och vildmarken.
Nej. Sandstrand igen. Ja, det var ett par kilometer. Nu kan jag gå här igen. Ja, trots det här regnvädret, mulna vädret, så är det ändå härligt på något sätt. Härligt att gå här på en öde sandstrand i regnet. Ja. Ja, vad som jag trodde. Vi till att simma om man ska över här. Eller söka sig uppströms. Vad tycker ni jag ska göra? Simma eller söka mig uppströms och gå över där det är smalare? Jag vet i och för sig redan svar på den frågan. Nej, jag tänker inte simma. Eller jag vill inte i alla fall. Fan också. Flapjack. Gott. Nej. Fan. Sandkaka. Sitter jag och käkar sandkakor. Här till fan. Alltså hade det varit en halv meter eller en meter, då hade jag kunnat vadat över liksom. Men det är djupare än så, tror jag. Det är helt svart, man ser inte ens botten. Det är inte värt att blöta ner hela packningen faktiskt. Jäkla skönt.
Fanns en bro. Ingen dålig bro eller? Klaps, klaps. Fast nu följer jag i alla fall en stig sista biten här. Efter den här bron så var det en stig som jag kunde följa. En fyrhjulingsstig. Den är väldigt lerig och geggig. Så att det är nästan så att det bitvis i alla fall är lättare att gå vid sidan om. Som här till exempel. Ja, jag har i alla fall bara ett par kilometer kvar nu till grusvägen vid Björkede. Och så ytterligare 6 kilometers promenad längs den vägen för att komma till jeepen. Hur som helst vill jag tacka för att ni kollar på den här filmen. Just i den här stunden vet jag inte om det blir en film och hör materialet. Men om det blir det så stort tack för att du sitter. Och glöm för guds skull inte att prenumerera på min kanal. Jag ser att många av er inte prenumererar. Så gör det så får ni en liten heads up när nästa film kommer ut. Plus att jag blir väldigt glad också, såklart. Det blir en natt till här ute, men det blir taktältet. Torka upp lite. Sen har jag några kalla bilar som väntar i bak på bilen där. De ser man fram emot. Skulle haft en pizza till bara. Känns som en målgång. Mål! Hej jeepen! Trevligt att se igen. Har du något bira till mig då? Jajamän. Ha det bra så länge.